Vad drömmer du om? En fråga jag tycker man ska ställa sig själv oftare. Jag drömmer om en friare livsstil där jag kan välja själv och styra över min tid. Jag vill ha tid för min familj, vänner och jag vill också ha tid till att resa och upptäcka världen. Frihet är något jag tror alla behöver mer av och vad frihet betyder för dig, det vet bara du. Så vad drömmer du om? Du kanske är nöjd med hur du har det. Fine. Men om du inte är det, vet du hur du ska komma loss? Jag har fått nyckeln till framgång och jag är beredd att dela med mig av den. Det kan vara just denna nyckeln som du behöver för att du ska nå dina drömmar. Om du är öppen för nya möjligheter så skulle jag mer än gärna dela med mig av nyckeln. Berätta för mig, vad drömmer du om?